Hej, välkommen till Mr. Gangers, eller Tears var det. Och nu hoppas jag inte att Tears spel kraschar nu. I alla fall, och vi... Nu lagger det bara för mig, och nu undrar varför det lagger det för mitt internet. Piss! Alltså, verkligen piss. Så ja, det här är vår server. Vi har fixat lite... Vissa vet om den från mig, för jag satt, eller skrivit på Skype och där. Och allt möjligt. Men jag tror inte så många vet om det. Men i alla fall, vi har haft en server... som heter Blauk PvP. Och, eller Blaukis, man får välja. Ja, så det är en kit PvP eller Raid server. Fast Raid-världen har inte öppnat än. Den öppnar när vi får några donationer. För vi har inte råd med hosten riktigt än. Men så jag, men, här är alla stats. Vänta, jag kan bara berätta en sak. Mm-hmm. Att Blaukis, varför vi döpte inte den här för... Och förresten, det är därför det lagar, därför... Mitt internet lagar, jag vet inte hur jag sa det innan, men fuck off. I alla fall, tänkte jag på, Blaukis är min och Teos gemensamma kanal, inte visste om det, den kommer finnas i beskrivningen. Så kan ni gå in där på det. Och det här kan ni gärna donera, allt det kostar era pengar och ni får det för alltid. Och jag lägger en länk i beskrivningen för att se vad man får med när man köper det. 30 kronor för VIP, 100 spänn för VIP Plus och 200 för Blauk. Den bästa länken. Och här är hemsidan. Fast nu fick Tears länken. Blaukis.se och IPn är... .com då, för fan. Men i alla fall, IPn är mc.blaukis.com. Det finns i beskrivningen också, så oroar jag inte. Ja. Mm. Ja. Och jag är så jävla generös, så jag sätter på skärmen nu. fan. Och det här är vår staff, så fan heter. Det här ska vara inte co-owner, det ska fan owner, men skiter det. Ska vara owner, men skiter det just nu. Ja, jag ska vara owner, vi tror owner, för vi båda ut betal för den. Och admin troll 999 och admin xderix. Så ja. Så ja, portalrummet. Kom in i portalrummet ska ni få se. Okej, så vi har en kit-pupi. Vänta. Okay, visa. Fuck off, jag vill säga. Men fan, det här raid-världen då. Och det öppnar då, men vi får mer donationer. För vi måste betala för en bättre host. Och vi, det lagger mindre. Jag har försökt haft upp den innan. Men då lagger det allt PS. Och nu, och nu får ni varför lagga piss för tredje gången för er som är helt jävla trögt. Fattar det är mitt internet, okej? Okej, okay? Okay, så nu får jag prata lite. Först det här är portalen tillbaka till spawn såklart. Och här, om man går på den här så kommer man till övervåningen där warp, så jag gissar inte det just nu för det är inte klart. Okay. Det här var fail förresten. En träblock. Ja, jag vet, men skit i det just nu. Här är kit för biome, det är med typ djungel, öken, lava och sånt. Vi kan gå in och visa. Och här är en HG. Okej, vi går in. Men det är bara, jag gick in och visade bara här. Mm, jamen. Så här ser den ut. Så här ser den ut. Så här kommer man gå runt med olika kits. Det här är gratis kit och det här är betalkits. Men det här står också vad man behöver köpa för att få de kitsen. Om man köper VIP Plus får man bara Pyro. Om man köper Blauk får man Pyro och Tank. Men i alla så fall. VIP får man ingenting med det här? Nej, tyvärr. Okay. VIP är fördel med... Det kanske kommer i framtiden, men nu måste vi ha lite... Ja. Ståla. Så vi går till spawn igen, för back funkar inte här. Vänta, fan, jag efterbliven att skriva. Jag vet. Och om det lajar så kan vi tyvärr inte fixa det just nu. Vi behöver donationer så vi kan betala en bättre host. Så det här är bara... Just det här måste vi också fixa egentligen. För annars skulle man ju hoppa in här. Ja, men det fixar vi sen. Men skit i det nu. Ja, i alla fall. Så det här är det. Men det är ungefär det för den här servern. Så om ni loggar in här så kan ni spela lite med... Vänta, vi måste visa parkouren också. Ja, vi kan. Warp parkour. Warp parkour, om man kan stava det rätt. Så här har vi olika parkourer. Här är först. Och här är viktig fakta, alltså. Det kan du läsa upp till oss. Okej. Så det här, den här faktan, det här måste ni komma ihåg resten av livet. Och här är Supercat 4000, Supercat. Fuck off, jag arbetar hårt med. Så ja, här är massa parkourer. Här är den svåraste parkouren. Och här får man även ganska stor belöning. Här får man 10 000 spelpengar. Fast det kanske vänder sen så att man får lite mer. Och så får man gratis VIP. Men var beredd på att den är sjukt svår. Den är nästan omöjlig. Så ja, lycka till. Ja, och plus om ni, för ni ska få VIP måste ni spela in och skicka till en antingen mail till oss på Skype. Och våra Skype-namn kommer finnas i beskrivningen. Ja.
Så ja, jag tror det var allt på den här servern. Ja. Så hoppas vi ses online. Så får ni ha det så bra. Hej då. Oh, fuck off!